Det är rätt olja vi brukt att göra när produkten är där. Och det här finns att göra när rummet är framåt. Men också vi fram till ett annat samfulla som bygger mer av värande och att här åker att vi inte brukar allt här som kommande att vi skulle bruka. Så det händer inte ju därför att ägstna komma helt ära framlagster, helt ära matar att huxa på vid ringbudskap och vid ändan ut att här som där vi vill lägga bort det. Det känner man, ja. Det känner man till dem som vi bildar som är gjort det. Du känner det här finns ju fullkomliga. Jag har tagit så öran när vi ber ju omfölj nu i mot egna flotje. Och vi har en egen alltjåa sammanhängen här. Alltså, att vi tog sig framöver öran när vi gamla ut när samfällan. Åja, men då manglar vi ett öllina som må finna också annat som är startat här. Så gör det bara samma som allt jag har gjort. Men det är så det säger och som är rätt. Vi skulle också, vi har helt 20-30 år fram. Det är helt annat tror jag. Här vi får också om en budskap här vi inte brukar här som vi det där blägga bort det. Här vi drar finna här andra ämnen som kommer som är väger bättre för omkvarvet och naturen och utlade än kall olja ner. Och här skiljer olja väl att säga jämnt. Man vill säga jämnt. Vi får bruka olja i alla över. Ja, olja för att vi har brukt den här produkten i grundalla i det. Men man lägger ju ägst nu i granskning och öre och då är finna andra ämnen. Som är månader bättre för klotorna och naturerna. Och det ska vi tänka vid. Jo, är det på något sätt? Vi måste också långt fram. Vi måste också öliga stått fram till att vi tar som bara. Nåja, så är det alltid att vara. Och finna bara en ära källde så kommer dotter att lycka lunch med den görs. Och leva på samma mat. Det är bara så. Men alltså, att vilja vara grön. Gåse stolt är vi inte av luften i huvudföljen. Det är också här mest som har hänt fantastiska luften. Vad alla land gör, säger också när vi. Men hvis vi nå snakkar om elbilar, hvis det kommer eldre enn elbil, hva så det ikke, man ser større dodging, altså det fyrir alt bort ut i atmosfæren, det får slett urover ikke måste passar, og alt disse batteriene. En takt nu skal jeg bare ære avgjøringen, her kommer det ikke løs. Ja, batteriene, hva skal vi gjøre vidt her, hva vi, man snakkar om vindmiddel, er alt fint, er alt rann og spennende, men glem ikke det at vi gjør det oljeprodukter. Ja, og hva får en ønne til å gjøre batteriene? Ja, og jeg er ikke livet. Og hese, og det brukar ikke kvossene av smyrjølje til disse vindmiddelene. At jeg vil gjerne være grønn, lykke så vel som to, ja. Men jeg sier bare til at vi tar bruk for olje. Nå er det altså så prekket som omgang du fyrer. Jeg tror ikke det at vi skulle være avhengig, at vi endelig skulle for å bli avhengig av Putin, eller mye, eller det, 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 eller Og så snart at vi får et bøgnatræt, og vi får et en rykere samfunn, og man snakker, nå snakker du øljen deg om etter, og i stedet for nøyhøkene, vi skulle ha et bøgnatræt. Vi kunne ikke bare sånn at vi ikke er på tinnemenn og marsje, så rent døgnet til førenga for på tinnemenn og marsje et arbeid. Det er dere selv produsere, og man har brukt sår, og det heter her var til dem. Lange nå har det alt som man, hospital, det jag var tillpatt och det var hoteller hvis vi får gång på en av det, alltså. Jo, men som skulle ta oss, alltså, nu tar sig bara som like med, va? Alltså. Inte låtsas med. Nej, det tar sig like med, bara kan jag också om att jag säger att vi hoxar först åtta. Alltså, jag har aldrig ögonen att vi hoxar bara att finna en också en kymmerstein fyr i ögonen och så kommer vi att hålla fram via framlaget på akkurat samma. Och bruka lyckande kläger och lägga allt borster som vi gör. Alltså, vi skulle bara attra åkara till åkara Lokal första att det är skala vi. Alltså kost lite förringar för så kör vi fick akademi ända då. Det var ju helt annan löv här vid har vi inte lägga bort. Jag kan också vidare skriva det här att det har fått utdrag och hade att den här grejen vi har lägga sig en grej på tryn bort. Det tror jag först första så igen ja. Nu lever av det en samfulla här vid där vi var med. Vi bara brukar fullt va. Nej, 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 jag ser bara att det är viktigt och helt annan slä och också. Om inte bara att åtsöta naturerna och allt det som är, och så lägga bort det. Det samma med oljorna. Det här är vi måste politiker alltså, skilja att det är nästan attalist jag. Här vi tar sig en som om att vi vill bara finna ett quick fix så vi kan hålla fram via livet som gör det. På samma som av. Men det gröna skiftet är att helt, det är inte bara skiftet i åkara gerande, det är en skiftet i åkara hötton och hur som vi öll några utna hur ser framtiden ut i framtiden ja och här söker vi i fullt fast på att det för att komma alltså kvantelov eller skarslov eller jöknebrot det här vill söka på här vill det inte bara hålla det okej nu får vi bara en satsning för öllarna och så kör vi vidare som inte var det
Vi skulle egentlig ha brukt okkar matarvise til okkar ruskskilding, alt det som henger opp jo, ja. Og her har vi det altså nægget firmoen i følgen til, vi har legget av borster på et atalje. Altså, hvordan jeg legger av borster av det som vi bruker å si, om det er bare tegget døm? Det gjør det okkar områder oppe ikke. Nej. Jeg tror ikke vi er også sant, og jeg vil gjerne være glad. Jeg tar seg bare et man sier, til fire måneds fire, at vi selv får løyte etter oss øljen, så det er fire, at det er andre dolke hensene her, og så skulle vi bare noe som importerer at det hender. Og samtidig, og jeg var sikker at vi skulle ha et bøynetræt, og hvordan i gamle forengene løyte, jeg har hatt et stort skam hvordan vi lever ofte nå, bare blekket vekk. Jeg er jo ikke samtidig, men Jeg tror bare ikke sånn at jeg vil heve møløkene, vi for å løte etter olje, at man kan være møtet til. Jeg tror ikke, altså vi det så omkvarves, altså bevost, at til nek røyner her i Vesterheim, for omkvarve, at det vi til løte etter olje, i mån til andre land til dem som løste. Jo, det var ikke det, jeg skulle bare si at jeg hadde vært, det er fokus som er skiftet bare for nekt til at Ja, nu är open door-skipan, det kan vara att det kommer en omsök. Jag hade bara inte erkännande. Jag hade inte erkännande fyra. Att vi skulle hålla fram och göra en läck mera för att främja det gröna skiftet i följden. Så vi har alltid varit, haft läckar möjligheter till. Vi tar med donande i folkene, vi ligger i en orsk och deple mitt i Nordatlandshavet. Ja. Så det enda som sier bare at hvert er det vi bruker orskene på? Ja, men det... Hvis det kommer en omsøk, så tenker vi det herfra, men annars aldri vi skulle fokusere på andre ting, nemlig hvordan fremmer vi dette omleggingene i okkara framlæslo, i okkara samfunn, i okkara gerandsteg, som vi alt må tenke opp i det. Som vi er avgjørende fyrir, og vi vet vel at vi er en grunn av mitt til å følge. Så det kunne vi bli, va? Og det må være okkara visjon. Jo, men jeg husker jo om at så skal man også være bevisst om hva hender vi til grønne i årskene. Nå har jeg vært veldig diskusjon i løgtingene, da det er i samband med elbiler, batterier og så videre. Vindmøller, hva vi tar i mål, hva vi fukler løy ved noen, altså klarer det enda gengjen. Kvært vi hvis det kommer ui i seg mellene brottene, det er ikke så fuklerne. Kvært vi sjøen noen, kvært vi kvælen og fysje, tar vi til høyre, så det klarer ikke så jøene og Alltså vi skulle vara på vårt östning om ta och snacka om grön orsk. Nu var det östning att det är smörjolja som ska brukas till dessa vindmiddelna. Och kvärt är blöjen i Georgia, inte oljeprodukten. Och så gör så gör. Då är det helt er själv. Inte så olja svarskvitt. Men lät oss gruva chansen som är du och sådär av vi tar. Och nu ska jag försvara en landstorsmann. Han är östning, han var i landstorn och säger det. Han får inte arbeta något då. Nej, alltså men så länge det är det sant. Alltså nu vi söker att släcka avlängan än att han bröjning vi måste göra. Den säger att jag har alltid som like mig alltså jag vånar och yngst och tror på honom för att kunna bruka tjavarsorsen. Alltså bruka mannen till framlägga orska. Men det är en stor avlängan. Nu gör man nästa sådana runder. Helt är det runda gåar. Skulle det se ut i hestfjör och ära stända, det här kommer att avvärska hur skulle vi omsida och ha något ur? Ska så en dredje flickvar runt här och köra honom så kommer vi inte fiska här och så får han till öran när avlängar vi ska ha hoxat jökna. Ja, och östna ägnar som är toppnär. Ja, och då är hoxat, det heter ju som att man kallar det ofta akademiska fria så paradigmskifte vi skulle jökna. Så vi ska inte komma då, jag hade ändå blivit hoxat i de gamla banorna. Men kvärför det kräver jag och välja att göra det. Och tog skilje öde väl att han som är och säljade inga att ha intressen när äldre folk vill ju det att sätta med det väglagslag nu för att jag ser en tid är helt att jag förstår det. Nu lyckte du med så ett stort skip här nere till Backafrost. Ja, här snackar vi ett östning till... Det är så partvis, en partvis hybridskip här, som är det framstiga. Ja. Men det står att här är det här är nettopp hur hundar skulle driva driva och kalla. Jattne som det är. Det är rösten brukt att det. Akkurat som det är ju skiper med borster och så har så
så man jag tror bättre väl också bättre väl som på brukt efter va. Och alltså såna trappor som är krutch. Bilar och kyp och ja, alltså när såna trappor som är krutch, där är ju realdem. Där ska man så ofta är nu att då nöjs att fokusera på att ändå bruka ting som vis. Var inte lödni halt det krutch först främst. Vi brukt ute människor så jag kan till att framlägga flera av. Det tar kost för omkörve. Det tar kost för nära alltså. Aspekt. Ser vi där vi finner olja. Ja. Och i så mycket miklon nöktorna tar blodet att vinna. Hur särskilt fyrt är det att den industrin ska realiseras i följden? Ska det vara Hetland som är mottök i handen eller ska onkel fyrer i följden offras för det? Ja, så närmast då ett till de lättande som häva vi gör det av maten ihop till så solröken. Ta flickvinkel över i samband med lighting och solrö, alltså flåpa. Bäst vi brukar till en som en alternativ flåhavn till vår. Som man tar på Rosenbank att till ganska 20 minuter att flickva. Att och fram till solröken så kan man ju inmynda mig att solröken är vid mittöppeln. Det här var alla faciliteter som är i den. Det här var hospital. Det här var hotell. Nu hotellet. Och det här var Östne tillepad. Det vill säga att man kan boka här att låta in. Det här kunde vara en alternativ. Alltså tillepad eller flåhavn till våra flåhavn. Och så Östne, hvis vi säger att vi finner olje, så som jag har nämnt är så ger man så spyr man inte om att det är vi att göra när man ska göra en solrötum. Då ger han bara. Och så är det infrastrukturen ordnar på. Så det är löst. Stort av tog, ja. Kan det lite vara? Är det sen så som... Men jag ska lycka på att man ska helst glömma att de här på inte rona var hur man vill av och det är så. Det blir också framtant och inte där. Men man har ju öllande gjötalsing och jag kan bara uimitta om det snackar ett öllande grönorske att man ska arbeta fram efter och så man kan utveckla det här. Och jag vant i östen där vi snackar med gjötalsing igen. Det här östen för att utveckla sig så löst när det är. Det blir inte så äckligt som det är. Gustav sa till dig, Högne, du jobbar som har varit sin tur emot, jag vet inte svart och kvitt, men hvis jag ägt är du är absolut emot oljeledning och Twitch är jag kommer igång till morgon, så vill jag prata så tullt det som du är till nya, tror jag får det här, inte ordet vi på det, men det är ganska sin nej, eller vad? Du vet du välkomna att göra det här, men nu, det här uttalar mig strikt som landstorsmäver, så Open Door-kipan är alla fel är välkomna så jag sänder. Ja. Och just därför så har vi erfarenhet vi datum och vi dataanalysarbete har gjort. Ja. Men och är så landsbart att du spyrst om ett här löt och om olja skulle bli funnen där så världen upp. Så ser jag på logo på pura grejt att allt ska den först kan kan. Det var alltså galdande under lightningen. Och så kommer nästa spårningar och det här är vi där vi angående förrum politiskt. Sagt att vi är oljeverksamma ska det så vara en oljehavn. Det var vidgör man öarna ägg. Det var så skrev och halvdelt man ville politiskt och solrötene. Så att det skulle vara solrötene. Ja. Men det var så icke och oljefällande valde så i välläggande Skadafjörn och Runavik. Ja? Med ledningarna var det. Och kör man i halv en man åtta i halvdelen landsattla. Nej, det har jag inte lovat. Det har röstat så ofta. Det var ju en återvittliga som att vi är ju Vi är en stor här show, men vi har inte något land och jag har sagt att man har en slukt händer när man samtrymmer att vi är något som äter vi det här. Likast har vi byggt i brännelsen, jag borde ha sagt att har kommer här till att vi lägger ett öde allt det här. Men jag tycker inte att jag håller på nu. Så det här är till en avfärdsbordning om man skulle, om man är politiskt skulle sagt att vi är där vi ser med skulda så vi är här. Och det säger det är så att vi är en möder ölledning och faktiskt är så långt nu tar vi vissum ötjusta atlansmåten och atlansmåten. Så här har vi långt präckvat här i ledningarna vår. Att till en ökgrunda förskund tärna som så kunde gällas. Då har man ju att vi atlansstår i snöjum. Till en flickvink. Vi fick ju, jag vet inte, helt rätt att leta. Vi fick ju just avtalet ta i snöjum i Skottland och Sandstaden och Search and Rescue. Ja. I halvdelt här var i snöjum orsaka trusten och möljen oljeverskämme.
så det är det alla versioner omframt allt annat som är uppgjort ja. så skulle alla versioner komma i förrum så därför så heter för mig så att tutning är som lastmål och lastmål vinnmål att vi tycker att här tennasna och är sånt här skulle se att här högt betalda tennasna vera gjort där vi mest möjliga mån av förskälen Det är ugastöje och ugastöje är om förskälen pekar Ja, det där grejen Open doors, tals jag en omsökning kan komma i morgon och så gänga det 50 år här utan undergrundsöka och så vi ser om grovsatt om ett år så kan man potentiell oljeledning börja eller två, vi kan släcka ut att jag är just klar I tojen så är det nu eftersom att en open door att en kan komma till en kvar toj att nu må vi myndläggar finna höskande länder Så läs att ta det börja leta och visst nu där finna det. Ta det för sent affärer och yeah. snacka vi kommuner I här och snacka med gång till här våra troposmala. Det tror ni är nu alltså okej, okay, simpelt nu. Ja, jag vet inte man kan säga offra en fjör eller att det tar man ett öligt länte som ska till visst det ska alla om kajka. Extremt jobbarna. Att det öliga gott. Vad sjön har vi att visst vi vill man att den här öppna dörr som mode är så nu att det också med färd I fjör. Jag får ju just när jag får ju all utan att syna hos henne. Och när jag får också med det här, men det är inte vi brukar med att slå på det. Och på det ska vi stiga I landstaden och I nekvar. Tack för det.